På er alla medborgare och välkomna till vårt nyaste avsnitt av Katash-kanalen. Jag heter Liv och Liv. Och det är jag som är Boel. Idag har vi fullt med roligheter. Ja, jag vet inte vart jag ska ta vägen. Kommer det någonsin ta slut? Nej, jag tror inte det. Det får jag hoppas att det inte gör. För idag har vi fullt med skojigheter. Vi kommer börja med en kort intervju och sen kommer vi gå vidare till Labbes laboratorium. Och idag kommer det handla om drömmar. Väldigt intressant och spännande. Sen har vi våra rikande nyheter. Och sist men inte minst så har vi... Oj, jag dagdrömde lite. Jo, sista programmet kommer vi ha serien Vart är min sak? Del 2 nu i programmet Sigrids liv. Men först så ska vi kolla på lite intervjuer. Häng med! Yes, nu sitter jag här med... Livia. Livia, hur gammal är du? Jag är 10 år. 10, kul. Jag måste bara börja, vilket fint framträdande du gjorde här. Tack så mycket. Kul. Hur länge har du hållit på med musik och sjunga och sånt där? Typ i 3-4 år, tror jag. Funderar på, eller går du på en musikskola? Ja, jag går på Pops Academy. Ja, funderar på att plugga vidare i gymnasiet. Det kanske är långt fram att tänka, men... Ja, jag vill bli musikalartist. Ja, kul. Vad, har du några mer fritidsintressen? Jag har ungefär 7 aktiviteter till en musikal. Oj. Så jag orkar inte säga alla. Men jag har typ skidåkning, tennis, ballett och massa saker till. Ja, men kul. Så du har mycket att göra liksom? Ja, jag har aktiviteter varje dag. Är det inte lite svårt med skola och sånt? Eller du kanske inte har så jättemycket plugg? Nej, eller alltså, vi har inte så mycket läxor. Så. Tack för att du kom hit. Tack. Och hoppas du kommer tillbaka en annan gång. Mm. Tillbaka till studion. Wow, vilka drömmar de barnen har. Nu är det dags för Labbes laboratorium. Uff, vad spännande. Välkomna till Labbes laboratorium. Idag ska det handla om drömmar. Professorn, vet du vad drömmar är för något? Ja, såklart. Jag kan och vet allting ju. Just det, han är ju professorn. Han vet ju och kan allting om allting. Mm. Okej, men då måste jag fråga, varför drömde jag en gång att mitt hus var en vattenmelon? Det låter konstigt, men jag tror vi kan lista ut vad det handlar om. Men nu, intro. Och nej! Welcome to Labby's lab. Upptäcker nya grejer, man vet aldrig vad man säger. Man frågar om någonting, eftersom att en massa grejer får en möte med bestämt. Frågar vad du vill, professorn vet allt och lite till. Drömmar är ju något vi inte förstår oss på till 100%. Men vetenskapsmän tror att det beror på vad man går igenom på dagen. Jag fattar inte, vad det med vattenmelon att göra? Men Labbe, jag kommer till dig, bara låt mig fortsätta. Jo. Så det du gör på dagen kommer du gå igenom senare på kvällen igen. För att komma ihåg det bättre helt enkelt. Just det. Nu är ju allt logiskt. Jag åt ju en vattenmelonsbuffé den dagen. Den var god. Men Labbe, du måste ta det lugnt med vattenmelonen. Annars kommer hela du bli en vattenmelon. Va? Det låter jätteläskigt. Jag bara skojar med dig, Labbe. I alla fall. Det finns ju mer om drömmande, till exempel klardrömmande, där du kan styra dina drömmar. Så om du vill flyga så kan du göra det. Eller om du vill äta massor av... vattenmelon? Ja, om du vill äta massor av vattenmelon kan du också göra det i en klardröm. Det var intressant. Jag vet, Labbe, men nu är vi faktiskt färdiga för idag. Jag börjar faktiskt bli trött av allt jag pratade om sömn. Och nu behöver jag gå och lägga mig. Men professor, du är ju redan i en dröm. Va? Vad menar du? Jag är en dröm? Nej! Oj,
Oj, vad spännande det är med drömmar. Vad drömde du senast? Ja, jag drömde en dröm om att jag stod på en fotbollsarena med både Einar och Darth Vader. Så vi spelar in en musikvideo tillsammans och jag börjar och vi sjunger om fotbollar. Så jag bara sparkar boll och bara fotbollar, jag gör mål. Och Darth Vader bara... och Einar bara... Ej, ej, ej. Du vet, så här vanligt. Så här, ja. Och det var fett coolt för vi bara stod där liksom. Och vi bara gjorde våra... Ja, vad drömde du om? Senast jag minns min dröm så var det om Labbe och han var någon DJ och han spelade typ för zombies och det var jätteläskigt och ja, det var faktiskt en mardröm. Men nu är det dags för nyheter. Katash på er! Välkomna till Katash Nyheter! Här får ni höra de hetaste nyheterna direkt från ugnen utan reklam och trubbel. Det stämmer. I dagens nyheter, skummisen har försvunnit! Sedan coronakrisen så försvann han bara. Han kanske har basilskräck. Jättetråkigt verkligen, men till nästa nyhet. Krabaten har käkat upp alla pannkakor här på Katash. Ja, det stämmer. Vi har fått rapporter från köket här på Katash att en enorm tiger har kommit förbi och käkat upp alla pannkakor. Vilken lustig filur han krabaten är. Han kommer in och käkar upp alla pannkakor. Han snor dem rakt från Katash. Wow. Ja, han har alltid ett tryck bakom örat. Han. Ja. Han blev i alla fall mätt, eller hur? Ja, exakt. Men nu behöver köket på Katash lägga hög säkerhet bakom de här pannkakorna som vi alla älskar. Men jag tror det var allt för idag. Sov gott, lek gott och tillbaka till studion. Katash, Katash. Skummisen i fara. Pannkakor i fara. Varför oss? Jag vet att det är läskigt just nu, men för att glädja oss så kommer jag med en lite rolig fakta. Visste ni att Katash har ett oändligt lager med pannkakor? Vad är oändligt nu igen? Det betyder att det aldrig tar slut. Mega toppen. Verkligen. Men nu har vi kommit till slutet av vårt avsnitt och vi kommer titta på andra delen av Sigrids liv. Vart är min sak? Det har gått 2 timmar sedan min mobil mystiskt försvann. Jag har letat över hela Katash och frågat varje person som är här. Någon måste ha stulit den. Men vem? Min kära, kära mobil. Jag kan ju använda den till allt. Ringa, ta bilder, räkna, söka på roliga kattbilder. Nu kan jag inte göra någonting utan min mobil. Vem skulle vara så ond och stjäla den? Det måste vara han. Den där lömska tigern krabaten. Han har alltid någonting bakom öronen. Och det där sluka leendet. Det måste vara han. Stopp i lagens namn! Du vet precis vad jag pratar om. Ge tillbaka min telefon. Det är inte kul längre. Vänta. Det var inte du. Men... Oj, förlåt.
Jag trodde verkligen det var du. Jag har frågat alla andra. Ja, jag antar att sökandet fortsätter då. Förlåt. Va? Oj. Jag antar att det låg i andra fickan hela tiden. Tack för hjälpen. Hej så. Oj, vad är klockan? Dags att avsluta. Oj, gud, jag hade värsta drömmen. Men var det verkligen en dröm? Eller är det här på riktigt? Ja, det får ni bestämma själva. Den här historien har inget slut. Hoppas ni gillar den här videon, subscribar och kommenterar och kommer tillbaka för mer. Hej då från oss. Från oss alla, till er alla, en god jul.